I den här filmen går vi igenom sektionen Förskott slutsedel i akkordswebben. På ett akordsunderlag kan du ha flera sedlar igång samtidigt, men det är endast en sedel som kan vara öppen och det får bara finnas en slutsedel. Flera förskott är okej, okay, men endast ett av dem får vara öppet. Om du vill öppna en annan sedel måste du först stänga den som är öppen. Så om vi försöker skapa en ny öppen sedel nu så går inte det. Du får upp en varningstext och kan inte spara. Men om vi klickar på Redigera och ändrar från Slutsedel till Förskott och klickar på Spara, och sen stänger sedeln så kan vi skapa en ny sedel. Nu har vi två förskott, varav ett är stängt. Så länge du inte skickar in en sedel och den blir avslutad kan du inte skapa en ny. Vi skickar in en sedel. Se till att sedeln är stängd. Klicka sedan på Skicka in. Systemet varnar om det hittar saker som inte verkar stämma. Om akkordskontrollen upptäcker något som inte stämmer på en inskickad sedel och som du som akordsansvarig bör åtgärda kan de återföra en sedel som då visas här med status 0 återförd.